Hej Anna, det är Ove här. Ja, kan du koppla upp mig på ett telefonmöte med Stefan Persson och Sonja Andersson? Du får se. Det är bra, Berger! Det är bra! Sorry att det blev ett telefonmöte, men jag har lite svårt att komma ifrån. Ja, visst. Jag har något riktigt stort i sikte. Jag måste jaga på här om jag ska hinna med allting. Ja, vi vill ju skjuta in oss på den del där vi känner att vi har störst träffbild. Ja, chefen är jättenervös. Ja, han har totalt tappat balansen. Han skjuter skarpt hela tiden. Hur som helst, nu har jag honom på kornet! Tjänsten telefonmöte gör det geografiskt oberoende. Du kan ha så många som 100 deltagare med på mötet. Deltagarna kan kopplas in och ut ur mötet efter behov. Pang, bra!